Lektion 1. Planerar att träffas. Låter bra för mig. Vilken tid ska vi gå ut och äta middag? Vad sägs om att vi träffas klockan 19? Fungerar det för dig? Ja, det är perfekt. Det ger oss tillräckligt med tid att slappna av innan vi ger oss ut. Stor. Jag är exalterad över att prova den nya restaurangen vi pratade om. Jag också. Jag har hört fantastiska saker om deras meny. Det ska bli kul att uppleva något nytt tillsammans. Absolut. Jag älskar att upptäcka nya ställen att äta på. Och det är alltid bättre när du delar upplevelsen med någon speciell. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss se till att ta några bilder medan vi är där. Lektion 2. Att övervinna sorg. Att vara ledsen gör ingen nytta. Det är viktigt att hitta sätt att lyfta oss själva. Jag håller helt med. Det är ingen idé att tycka synd om sig själv. Det förlänger bara negativiteten. Exakt. Att fokusera på det positiva kan verkligen hjälpa till att förändra vårt tänkesätt. Ja. Det handlar om att hitta saker som ger oss glädje och tillfredsställelse. Och ibland betyder det att du kontaktar vänner för att få stöd. Absolut. Att prata om våra känslor kan lätta på den belastning vi bär. Dessutom kan engagerande i aktiviteter vi älskar omdirigera vår energi mot något konstruktivt. Ja. Låt oss göra det till en punkt att göra saker som gör oss lyckliga tillsammans. Jag skulle älska det. Det är viktigt att skapa en stödjande miljö för varandra. Lektion 3. Ta itu med trakasserier. Sexuella trakasserier är en form av hot och maktmissbruk som orsakar mycket stress för många anställda på arbetsplatsen. Ja, det är en allvarlig fråga som kan få långvariga effekter på individer och arbetsmiljö. Absolut. Det är avgörande för företag att upprätta tydliga policyer mot trakasserier. Och att skapa en kultur av respekt och stöd är avgörande för allas välbefinnande. Exakt. Anställda måste känna sig trygga och ha befogenhet att säga ifrån. Ja, och utbildning kan bidra till att öka medvetenheten och främja förståelse bland personalen. Tillsammans kan vi förespråka en hälsosammare arbetsplats genom att ta itu med dessa frågor öppet. Definitivt. Det är viktigt att skapa en miljö där alla känner sig uppskattade och respekterade. Låt oss fortsätta att ha dessa samtal och stödja dem som behöver det. Lektion 4. Navigera kollektivtrafik. Ja, den automatiserade rösten meddelar varje stopp, så att du inte missar in, vilket är otroligt användbart. Det är fantastiskt. Det gör det så mycket lättare att resa med kollektivtrafiken, eller hur? Absolut. Det är en fantastisk funktion, särskilt för turister som kanske inte är bekanta med området. Jag håller med. Det tar bort mycket av stressen med att ta reda på vad man ska gå av. Dessutom låter den dig koppla av och njuta av resan utan att ständigt oroa dig. Exakt. Jag älskar att kunna titta ut genom fönstret och njuta av sevärdheterna. Om du råkar missa din hållplats kan du bara hoppa av i nästa och vänta på nästa buss. Det är sant.
Allt handlar om att göra upplevelsen så smidig som möjligt för alla. Låt oss se till att använda kollektivtrafiken när vi utforskar staden tillsammans. Lektion 5. Naturparksplaner. Det låter bra. Vart ska vi gå för vår utflykt? Vad sägs om att besöka den lokala naturparken? Det är en vacker plats att njuta av utomhus. Jag älskar den idén. Den friska luften och naturen lyfter alltid mitt humör. Exakt. Dessutom finns det gott om stigar för att gå och utforska. Och vi kanske till och med ser lite lokalt vilda djur på vägen. Ja. Det är alltid spännande att se djur i sin naturliga miljö. Ska vi packa en picknick att njuta av när vi är där? Absolut. En picknick skulle göra dagen ännu mer speciell. Låt oss planera vårt besök i helgen. Jag kan inte vänta med att få uppleva det tillsammans. Lektion 6. Rumsbekvämligheter. Jag förstår att det finns ett kylskåp i rummet, men jag ber om ursäkt för besväret om det inte fungerar som det ska. Tack för att du meddelade mig. Ett kylskåp kan vara väldigt praktiskt, speciellt för att hålla snacks och drycker svala. Ja, det är viktigt för att göra vår vistelse mer bekväm, eller hur? Absolut. Att ha kalla drycker till hands är en så fin touch, särskilt efter en lång dag. Om det finns ett problem kan jag hjälpa till att fixa det eller kanske tillhandahålla en kylare. Det skulle vara jättebra. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till. Det är mitt nöje. Jag vill se till att du får en trevlig vistelse. Tack. Det är trevligt att veta att personalen är uppmärksam på våra behov. Låt oss se till att allt är i ordning så att vi kan njuta av vår tid här. Lektion 7. Inkorporera nya vanor. Det är underbart. Planerar du att införliva några andra vanor i din rutin? Ja, jag funderar på att lägga till mer träning i mitt dagliga schema. Det låter som en bra idé. Regelbunden träning kan verkligen öka din energinivå. Jag håller med. Dessutom hjälper det till att förbättra humöret och det allmänna välbefinnandet. Exakt. Vilken typ av övningar tänker du på? Jag överväger en blandning av yoga och jogging för att hålla saker intressanta. Det låter som ett balanserat tillvägagångssätt. Yoga kan vara så avkopplande medan jogging får hjärtat att pumpa. Ja, och jag tror att variation kommer att hålla mig motiverad och engagerad. Låt oss stötta varandra i våra träningsresor. Det kan vara kul att träna tillsammans. Lektion 8. Morgonrutiner. Hur börjar du din dag? Jag vaknar, stretchar och kokar kaffe för att kicka igång. Det låter som ett uppfriskande sätt att börja. Jag brukar gilla att meditera några minuter först. Meditation är ett bra sätt att centrera dig själv inför den kommande dagen. Ja, det hjälper verkligen att rensa mitt sinne och sätta en positiv ton. Efter det tror jag att kaffe är viktigt för att få energi. Absolut. Det är något tröstande med en varm kopp kaffe på morgonen. Har du en favoritkaffeblandning eller stil? Jag älskar en god cappuccino,
Det är den perfekta balansen mellan espresso och mjölk. Det låter läckert. Låt oss se till att ta en fika tillsammans snart. Lektion 9. Engagera en publik. När man talar offentligt är det avgörande att använda humor, ställa frågor och hålla ögonkontakt med lyssnarna. Absolut. Humor kan lätta upp stämningen och få publiken att känna sig mer engagerad. Ja, och att ställa frågor uppmuntrar till interaktion, vilket gör upplevelsen mer dynamisk. Jag håller helt med. Det hjälper publiken att känna sig delaktiga och kopplade till ämnet. Att bibehålla ögonkontakt är också nyckeln. Det visar självförtroende och bygger förtroende. Exakt. Det gör att högtalaren verkar mer lättillgänglig och relaterbar. Hur brukar du förbereda dig inför en presentation? Jag gillar att träna framför en spegel för att bli bekväm med min förlossning. Det är en bra teknik. Låt oss träna tillsammans någon gång. Vi kan ge varandra feedback. Lektion 10. Drömmarnas stad. Du vet, New York City kallas ofta drömmarnas stad. Men det verkar som att så många människor kämpar för att klara sig här. Absolut. Det är fascinerande hur en plats fylld med så många möjligheter också kan ha så mycket fattigdom kring sig. Rätt. Det är som att de starka ljusen och de stora byggnaderna överskuggar verkligheten för dem som lever i nöd. Och ändå, trots allt det, dras människor fortfarande till stadens energi och liv. Exakt. Även de som inte vill bo här känner ofta en koppling till dess anda. Det är svårt att förklara, men det är något magnetiskt med liv och rörelse. Men tycker du att staden gör tillräckligt för att hjälpa de behövande? Det är en svår fråga. Det finns program på plats, men många hävdar att de inte är tillräckliga. Det är sant, och medan vissa människor jagar sina drömmar, försöker andra bara överleva dag för dag. Lektion 11. Kunskap öppnar dörrar. Du vet, jag har tänkt att en förstärkning av mina kunskaper avsevärt skulle kunna öppna upp bättre möjligheter för min karriär. Det är ett bra tänk att ha. Att utöka dina kunskaper hjälper dig inte bara professionellt utan berikar också ditt personliga liv. Exakt. Att lära sig nya saker kan leda till oväntade vägar och upplevelser som du aldrig trodde var möjliga. Det är fascinerande hur utbildning kan förändra ditt perspektiv och även dina sociala kretsar. Ja, och jag tror att ju mer vi lär oss, desto mer rustade är vi för att ta oss an utmaningar som kommer i vår väg. Absolut. Dessutom är det motiverande att tro att varje del av kunskap kan vara en språngbräda till något större. Jag kunde inte hålla med mer. Det är som att investera i dig själv, och avkastningen kan bli otrolig om du förblir engagerad. Och det fina med det är att lärande kan ske var som helst, inte bara i ett klassrum. Rätt. Oavsett om det är genom resor, läsning eller till och med engagerande samtal är varje ögonblick en möjlighet att lära sig. Lektion 12. Konst från det vanliga. Hej, har du någonsin provat att förvandla vanliga material till konstverk? Det har jag faktiskt. Det är fantastiskt hur vardagliga föremål kan omvandlas till något vackert och meningsfullt. Det låter spännande. Vilka material använder du för dina projekt?
Jag har arbetat med saker som gamla tidningar, kapsiler och till och med tygrester för att skapa unika plagg. Jag älskar den idén. Det är som att ge ett andra liv åt saker som annars skulle slängas. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att uttrycka kreativitet samtidigt som det är miljövänligt. Jag kan bara föreställa mig hur givande det måste kännas att se något vackert dyka upp ur något så vanligt. Det är det verkligen. Och processen att skapa är lika trevlig som slutprodukten. Så vad är din favoritbit som du har gjort? Lektion 13. Vägbeskrivning till supermarket. Jag är lite vilsen. Kan du hjälpa mig att ta reda på vart jag ska gå härnäst? Naturligtvis. Om du ser snabbköpet är nästa steg att svänga höger vid hörnet. Ja, jag ser snabbköpet nu. Så, efter att jag har svängt höger, vad ska jag göra? Efter att du svängt höger, fortsätt rakt fram tills du når trafikljusen. Jag förstår. Och sedan, svänger jag vänster eller höger vid ljusen? Du kommer att vilja ta en annan höger vid ljusen för att gå mot parken. Perfekt. Jag uppskattar din hjälp. Det är alltid bra att få vägbeskrivningar från någon som känner till området. Inga problem alls. Det är lätt att vända sig om man inte är bekant med gatorna. Exakt. Jag försöker alltid ha en karta, men ibland är det bara lättare att fråga. Lektion 14. Livet efter pensioneringen. Du vet, det har gått 5 år sedan jag gick i pension från konkurrenskraftig tennis, och jag saknar fortfarande adrenalinet. Jag kan tänka mig. Men vad hände som ledde till ditt akuta ingrepp? Nåväl, under ett vardagsspel kände jag plötsligt en skarp smärta och var tvungen att skynda mig till sjukhuset. Det låter skrämmande. Kunde de hjälpa dig direkt? Ja, tack och lov utförde de ett ingrepp som räddade mitt liv. Det fick mig att tänka om allt. Det måste ha varit en väckarklocka för dig. Hur kände du efter allt? Jag kände mig tacksam, men också lite vilsen när jag kom på vad jag skulle göra härnäst utan tennis. Det är naturligt att känna så. Övergången kan vara tuff efter att en så stor del av ditt liv tar slut. Absolut. Nu försöker jag hålla mig aktiv på andra sätt, som att träna yngre spelare. Lektion 15. Toalettartiklar för alla tillfällen. Jag har funderat på vilka toalettartiklar jag ska packa till min resa. Har du några bra tips? Definitivt. Det är viktigt att ta hänsyn till klimatet på din destination när du väljer vad du ska ta med. Det är vettigt. Ska jag fokusera mer på hudvård eller hårprodukter? Båda är viktiga, men prioritera utifrån dina behov. Om det är varmt är lätta produkter bäst. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det slutar oftast med att jag överpackar och använder aldrig hälften av det jag tar med. Jag kan relatera. Det är alltid en balansgång mellan att vara förberedd och att packa lätt. Kanske borde jag bara göra en lista för att säkerställa att jag inte glömmer något avgörande. En lista är en bra idé. Det hjälper dig att hålla ordning och bara ta det du verkligen behöver. Sann. Dessutom gör det packningen mindre stressande när du har en plan i åtanke. Lektion 16.
vibrerande Sydostasien. Jag har hört så mycket om Sydostasien. Det låter levande och fullt av liv. Det är det verkligen. Kulturen, maten och människorna gör det till en oförglömlig upplevelse. Men hur är det med Sydamerika? Hur jämför det? Sydamerika har sin egen unika charm, med rik historia och fantastiska landskap att utforska. Det är spännande. Finns det några särskilda ställen du skulle rekommendera i någon av regionerna? I Sydostasien får du inte missa Thailands stränder. I Sydamerika är Machu Picchu ett måste. De låter fantastiskt. Jag skulle älska att uppleva skönheten i båda regionerna på egen hand. Varje destination har sin egen atmosfär. Det beror verkligen på vilken typ av äventyr du letar efter. Jag tror jag skulle gilla båda. Det handlar om att fördjupa sig i den lokala kulturen, eller hur? Lektion 17. Innovativa tekniker inom kirurgi. Jag läste nyligen om en kirurg som personligen opererade 70 unga män. Det är ganska imponerande. Det är det verkligen. Att använda sin egen teknik visar på mycket engagemang och expertis inom sitt område. Vilken typ av tekniker pratar vi om här? Han utvecklade en metod som minimerar återhämtningstiden och förbättrar resultaten avsevärt. Det är fascinerande. Det måste kännas givande att se den positiva inverkan hans arbete har på så många liv. Absolut. Sådana innovationer kan helt förändra landskapet för medicinska procedurer. Jag undrar hur han kom på en så effektiv metod. Det måste ha krävt mycket forskning och försök. Säkert. Kontinuerligt lärande och anpassning är nyckeln i läkarkåren. Det är inspirerande att se någon tänja på gränser till förmån för andra. Lektion 18. Akademisk resa. Jag hörde om en forskare som studerade vid University of Toronto från 1909 till 1911. Det är en viktig period. Vad fokuserade han på under studietiden? Han specialiserade sig på tidiga medicinska metoder, som var ganska banbrytande på den tiden. Det är otroligt att tänka på hur långt medicinen har kommit sedan dess. Efter det arbetade han för Frontier och tillämpade sina kunskaper i verkliga miljöer. Det måste ha varit en utmanande men ändå givande upplevelse, särskilt då. Absolut. Det är fantastiskt att se hur pionjärer lade grunden för modern medicin. Deras bidrag förbises ofta men är så avgörande för framsteg idag. Det är en påminnelse om historiens betydelse för att forma vår framtid. Lektion 19. Lokalt köksrekommendationer. Jag planerar min resa och vill vara säker på att jag bokar mitt boende i förväg. Det är smart. Var tänker du bo? Jag är inte säker än, men jag vill vara nära det fantastiska lokala köket. Några rekommendationer. Definitivt. Leta efter platser som erbjuder autentiska rätter. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen. Jag älskar att prova ny mat, speciellt lokala specialiteter. Vad är ett måste testa? Om du är i Sydostasien, missa inte gatumaten. Det är gott och varierat.
Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att prova allt från nudlar till färsk frukt. Och kom ihåg att fråga lokalbefolkningen efter deras favoritställen. De känner ofta till dolda pärlor. Det är ett utmärkt råd. Jag ska se till att chatta med lokalbefolkningen för de bästa rekommendationerna. Lektion 20. Anläggningar med lågt underhåll. Jag har funderat på att lägga till några växter i min lägenhet, särskilt sådana som är lite underhållsfria. Det låter perfekt. De kan verkligen lisa upp ditt utrymme och förbättra luftkvaliteten också. Exakt. Jag vill ha något som ser bra ut men som inte kräver konstant uppmärksamhet. Sukulenter är ett utmärkt val. De är tåliga och finns i olika former och storlekar. Jag har hört talas om dem. Behöver de mycket solljus? De trivs i starkt ljus men kan även anpassa sig till lägre ljusförhållanden. Det är bra att veta. Jag är inte bäst på att hålla växter vid liv, så det här kanske fungerar för mig. Du kommer att bli förvånad över hur lätta de är att ta hand om. Övervattna dem bara inte. Bra tips. Jag kommer säkert att ha det i åtanke när jag får några. Lektion 21. Förstå jäsning. Jag har varit nyfiken på hur alkoholjäsning fungerar. Det är ganska fascinerande. Det är det verkligen. Det händer när jästsvampar eller bakterier bryter ner sockerarter i vissa vätskor. Så, vad exakt omvandlar de dessa sockerarter till? I första hand omvandlar de dem till alkohol och koldioxid, vilket är viktigt vid bryggning. Det är intressant. Jag hade ingen aning om att processen var så komplex men ändå naturlig. Ja, det är en grundläggande del av att göra drycker som öl och vin. Det måste krävas mycket skicklighet för att få rätt smaker under jäsningen. Absolut. Olika ingredienser och tekniker kan leda till väldigt olika resultat. Jag kan förstå varför det är både en konst och en vetenskap. Lektion 22. Fototips. Jag har börjat fotografera och jag har hört att ljus är avgörande för bra bilder. Det är definitivt sant. Naturligt ljus kan göra stor skillnad i hur dina bilder blir. Jag är exalterad över att försöka ta några bilder utomhus. Det låter som en rolig utmaning. Det är det verkligen. Du kommer att upptäcka att den gyllene timmen, strax före solnedgången, ofta är den bästa tiden. Jag måste planera mina utflykter runt den tiden för att få den bästa belysningen. Och glöm inte att experimentera med olika vinklar. Det kan helt förändra perspektivet. Det är en bra poäng. Jag kommer att ha det i åtanke när jag komponerar mina bilder. Ju mer du övar, desto bättre blir du på att lägga märke till de rätta ögonblicken och ljuset. Jag kan inte vänta på att se hur mina färdigheter förbättras med lite dedikerad ansträngning. Lektion 23. Håll dig aktiv. Jag tycker också om att cykla och paddla kajak. De är fantastiska aktiviteter för att hålla sig aktiv och ha kul. Det låter som fantastiska sätt att träna på. Hur ofta får du göra dem? Jag försöker cykla minst 2 gånger i veckan. Och jag älskar att paddla kajak på helgerna när det är fint väder. Det är en bra rutin. Har du något favoritställe att cykla eller paddla kajak på?
Ja, det finns en vacker stig nära floden som är perfekt för cykling, och sjön i närheten är perfekt för kajakpaddling. Det låter härligt. Att vara ute i naturen måste vara uppfriskande när du tränar. Absolut. Det handlar inte bara om kondition. Det är också ett bra sätt att slappna av och rensa tankarna. Jag förstår varför du tycker så mycket om det. Har du någonsin funderat på att gå med i en grupp eller klubb för dessa aktiviteter? Jag har övervägt det. Det skulle vara trevligt att träffa nya människor som delar samma intressen. Lektion 24. Kontrollera bekvämligheter. Jag kommer definitivt att kontrollera hotellets läge och bekvämligheter innan jag bokar min vistelse. Det är ett smart drag. Vilka specifika bekvämligheter letar du efter i ditt boende? Jag hoppas på ett gym och kanske en skön pool att koppla av i efter en lång dag med sightseeing. Det är bra alternativ. Ett gym kan hjälpa dig att hålla dig aktiv även när du reser. Exakt. Plus att ha en pool är perfekt för att varva ner, särskilt i varmt väder. Definitivt. Och glöm inte att kolla om de erbjuder frukost. Det kan spara tid på morgonen. Bra poäng. En rejäl frukost är nödvändig för att ge energi till en dag med sightseeing. Rätt. Allt handlar om bekvämlighet och komfort när du är borta från hemmet. Jag kunde inte hålla med mer. Jag kommer också att läsa några recensioner för att få en känsla för den övergripande upplevelsen. Lektion 25. Förhandla om betalningar. Vi förstår din begäran och jag skulle vilja diskutera förhandlingar om förskottsbetalningen. Det låter rimligt. Vilka villkor överväger du för denna förhandling? Jag tror att vi skulle kunna komma överens om ett lägre förskottsbelopp om vissa villkor uppfylls senare. Det skulle kunna fungera. Det är viktigt att hitta en balans som gynnar båda sidor. Exakt. Flexibilitet kan leda till ett mer fruktbart partnerskap överlag. Jag håller med. Allt handlar om att se till att båda parter känner sig nöjda med arrangemanget. Rätt. Låt oss skissera vilka villkoren skulle vara så att vi kan klargöra förväntningarna. Det är en bra idé. Tydlig kommunikation hjälper till att undvika missförstånd längre fram. Absolut. Jag ser fram emot att hitta ett ömsesidigt fördelaktigt avtal. Lektion 26. Ge feedback. Stor. Jag är öppen för all feedback du har om projektet. För det första föreslår jag att du använder rubriker för att organisera innehållet bättre. Det gör det mycket lättare att läsa. Det är en fantastisk idé. Tydliga rubriker kan vägleda läsaren genom huvudpunkterna. Exakt. Det hjälper också till att bryta ner informationen i lättsmälta sektioner. Jag ska se till att införliva det förslaget. Vad mer tycker du att jag borde förbättra? Kanske överväga att lägga till några bilder. De kan öka förståelsen och engagemanget. Bra poäng. Visuella bilder kan verkligen hjälpa till att förmedla komplexa idéer mer effektivt. Rätt. Se bara till att de relaterar nära till innehållet för maximal effekt. Jag uppskattar dina insikter. De kommer definitivt att förbättra den övergripande kvaliteten på projektet. Lektion 27.
Förberedelser för utomhusaktiviteter. Jag måste komma ihåg att packa insektsmedel. Jag vill absolut inte att några myggor ska störa mig. Det är en avgörande sak, särskilt om du planerar att spendera tid utomhus. Exakt. Ingenting förstör en bra vandring som att vara svärmad av insekter. Rätt. Du kanske också vill ta med lätta kläder som täcker din hud för extra skydd. Det är ett bra tips. Jag kommer att se till att bära långa ärmar och byxor, särskilt i skymningen. Plus, överväg att bära ljusa kläder. De tenderar att locka till sig färre insekter. Det visste jag inte. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke när jag packar. Allt handlar om att vara förberedd så att du till fullo kan njuta av din tid utomhus utan distraktioner. Absolut. Jag vill fokusera på naturens skönhet, inte på att slå insekter. Lektion 28. Resa till flygplatsen. Det borde inte ta lång tid att nå flygplatsen. Jag kollade trafikuppdateringarna. Det är jättebra. Har du gjort en checklista på allt du behöver ta med? Ja, jag har alla nödvändiga dokument och mina resesaker i rad. Perfekt. Det är alltid bra att dubbelkolla ditt pass och eventuella biljetter. Jag håller helt med. Jag brukar hålla allt organiserat i en reseplånbok för enkel åtkomst. Det är ett smart drag. Det sparar tid och minskar stress när du är på språng. Exakt. Jag har också ställt in påminnelser om att gå tidigt bara vid oväntade förseningar. Det är en klok strategi. Det är bättre att anlända tidigt än att riskera att missa ditt flyg. Absolut. Jag spenderar hellre extra tid på flygplatsen än att ha bråttom. Lektion 29. Vandringsäventyr. Hej, jag hörde att du älskar att vandra. Hur kom du in på det? Ja, jag har alltid tyckt om att vara utomhus och utforska naturen. Det ger mig så mycket glädje. Det låter fantastiskt. Vilken var din första betydelsefulla vandringsupplevelse? Min första stora vandring var i bergen med en grupp vänner, och det var fantastiskt. Jag kan bara föreställa mig utsikten. Stötte du på några utmaningar på vägen? Definitivt. Vi mötte några tuffa stigar, men känslan av prestation gjorde det värt det. Det är inspirerande. Det är fantastiskt att höra hur utmaningar kan leda till givande upplevelser. Absolut. Varje vandring lär dig något nytt, oavsett om det handlar om naturen eller dig själv. Jag vill gärna följa med dig på en vandring någon gång. Det låter som ett underbart äventyr. Lektion 30. Utforska alternativ. För mig är det lätt att obegripligt öppna e-postmeddelanden och bara gå igenom rörelserna. Exakt. Det är mycket bättre att försöka hitta alternativa tillvägagångssätt som håller saker och ting fräscha. Jag håller med. Att ändra rutiner kan leda till mer produktiva resultat och större motivation. Rätt. Har du funderat på att sätta upp specifika mål för din e-posthantering? Det är en bra idé. Jag kunde prioritera viktiga meddelanden och svara på dem först. Ja, och kanske till och med tilldela specifika tider under dagen för att kontrollera dina e-postmeddelanden.
På så sätt kan jag undvika att ständigt kolla in min inkorg och hålla fokus på andra uppgifter. Exakt. Allt handlar om att skapa en balans som fungerar för dig och håller dig organiserad. Jag ska definitivt prova det. Det låter som ett bra sätt att förbättra produktiviteten.